Klä in trädäckets sidor med en kjol av tryckimpregnerade trallbrädor 28 x 120 mm för att dölja ändträ, skarvar och skruvskallar. Inklädnaden ger trädäcket ett snyggare helhetsintryck. Mät och markera breddmåttet på den översta kjolbrädan. Markera sågningens riktning med streck. Geringsåga hörnen i 45 graders vinkel för att dölja ändträet. Placera den översta kjolbrädan så att den täcker golvtrallen. Och fäst med 2 stycken 4,2 x 55 mm trallskruv i stolparna. Markera, såga och fäst övriga kjolbrädor på samma sätt. Klyvsåga vid behov kjolens nedersta brädrad så att underkanten hamnar cirka 5 cm över markytan. Mät och markera för att jacka ur den andra kjolbrädan vid trappstommen. Använd sticksåg för att göra urjackningen. Geringsåga ytterhörnet och montera brädan. Mät och kapa till trallbrädor 28 x 120 mm i trappans bredd. Såga med en cirkelsåg bort 28 mm av bredden på de innersta brädorna. Placera de tillkapade brädorna på trappstommen och fäst med trallskruv i varje stöd. Klä in trappans gavlar på samma sätt som när du satte kjolen. Anpassa kjolbrädorna mot trappan med cirkelsågen. Fasa av kanterna med grovt sandpapper.